Varmt välkommen till det 260 avsnittet av Strukturpodcasten Klart, som varje vecka handlar om hur vi underlättar vår arbetsvardag med förfinad struktur. Jag heter Robert Stjärnholm och jag är struktör, och idag handlar det om listverktyg. Och du är en av oss vars arbetsvardag blir allt mer digital, tycker jag att du också ska ha en digital att göra-lista. Naturligtvis kan man arbeta lika strukturerat med lappar och papper, men det digitala formatet gör det lättare för oss att ha alla våra att göra-uppgifter på ett och samma ställe, utan att behöva se dem alla hela tiden. Vi sorterar lätt fram det som är aktuellt att arbeta med just nu, och vi slipper distraheras av allt annat. Samma lista är uppdaterad överallt, om vi så sitter vid datorn, är på språng med telefonen eller loggar in via internetbrowsern i någon annans dator. Mailar du i Outlook är uppgifter eller tasks-funktionen där att föredra. Men använder du istället till exempel Gmail är det väl värt att testa en listwebbtjänst istället. Sådana finns det som bekant en uppsjö av, och det kommer nya ideligen. Men den senaste tiden har 3 tjänster för mig stuckit ut och blivit dem jag rekommenderar andra allra mest. Vilka är det? Jo, låt mig här presentera de 3 webbtjänster för att göra listor som jag just nu, i början av mars 2014, tycker är de allra bästa. För det första, Wunderlist. Wunderlist.com är lätt att komma igång med och har de viktigaste funktionerna för en att göra-lista. Du skapar ett konto gratis i din internetbrowser och arbetar sedan med listor i din telefon, både för iPhone och Android, eller i din iPad och din dator offline. Det finns både för OS X och Windows. Istället för att markera ett mail som oläst för att göra något med det senare, mailar du det till Wunderlist och skapar där en att göra-uppgift som representerar det du ska göra. Med hashtaggar söker du snabbt och lätt fram uppgifter, oavsett vilket projekt eller vilken underlista de ligger på. Och priset? Jo, det är gratis i grundutförande åtminstone. Och för det andra, Todoist, som finns på todoist.com, har många av de funktioner Wunderlist har, och fler därtill. Där Wunderlist är färggrann är Todoist avskalat tom och därigenom fri från onödiga distraktioner. Också till Todoist mailar du mail som uppgifter, och du lägger lätt upp de projekt dina att göra-uppgifter är delar av, så du får en god översikt över alla dina åtaganden. Vill du använda Todoist trots att du mailar i Outlook finns en elegant plugin som ger dig Todoist-vy på plats inne i Outlook. Också du som har Gmail kan installera en plugin och därigenom ha lätt åtkomst till din att göra-lista när du mailar. Todoist finns för Android, iPhone, iPad, OS X och Windows också den. Och priset är också här gratis i grundutförande. Och för det tredje, Trello, som du hittar på trello.com, som skiljer sig åtskilligt från de andra 2 som jag har nämnt. Istället för en lista kan vi betrakta Trello som en whiteboard-tavla med post-it-lappar, fast digitalt. Du kan ha flera tavlor om du vill. Varje att göra-uppgift är en egen digital post-it-lapp som du kan placera i olika kolumner, så kallade lists, på en tavla. Och det är tämligen fritt vad du låter de här kolumnerna representera. Du kan till exempel ha en uppsättning tavlor som huserar var sitt projekt, och på varje tavla lägger upp 3 kolumner kallade vilande, aktiva och avslutade. Och låta post-it-lapparna vandra från vänster till höger allt eftersom du börjar arbeta med uppgifterna och blir klar med dem. Eller ha bara en tavla och låt kolumnerna vara dina olika projekt inuti vilka du lägger att göra uppgifterna i projektet. Kategorisera det efter karaktär om du vill. När något är klart arkiverar du uppgiften, alltså post-it-lappen helt enkelt. Jag upplever att Trello kan ge bättre överblick över alla uppgifter jämfört med de andra 2. Eller åtminstone överblick på ett helt annat sätt, som kanske tilltalar just dig mer. Här får du en god översikt över alla stora uppgifter och projekt, och samtidigt som du ser de ingående att göra uppgifterna, allt i ett verktyg. Också i Trello kan du filtrera uppgifterna så du ser de som förfaller idag, de som du ska göra i viss kontext och så vidare. Trello finns för iPhone och Android förutom i webbtjänsten. Och priset är också här gratis i grundutförande. Kort sagt, alla de här 3 är alldeles utomordentliga, men på olika sätt. Lite grann som var och en av oss. Fick det något av dessa 3 verktyg ditt intresse? Är du kanske inte alltid genom nöjd med det listverktyg du använder idag? Testa då någon av tjänsterna, eller alla 3. De är gratis, så det enda det kostar dig är tid. Om du söker dig fram till ett att göra listverktyg som verkligen passar dig och din situation, kommer du att använda det mer än annars. Risker minskar att du på nytt sprider noteringar om det du har att göra på många olika ställen, och du lyckas hålla dig till en enda att göra-lista, vilket ger dig utmärkt överblick över det du har att göra. Ha
Har du dina att göra-uppgifter en helt annan tjänst? Kanske en tjänst som jag inte ännu känner till, för det finns ju så många. Tipsa mig gärna så ska jag testa också den. Du når mig på david@stjernholm.com och ditt mejl är varmt välkommet. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.